Völz. Oj, oj, oj. Waterloo. Och direkt efter segermelodin så ska jag försöka återkomma med det totala slutresultatet. Agneta Fältskog först. Anne-Frid Lundstad sedan. Benny Andersson på vid flygeln på högra kanten. Och Björn Ulvaeus vid stjärngitarren. Och nu alltså segermelodin Waterloo. The mystery bird from the shelf is always repeating itself. Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo, promise to love me forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my fate is to be with you. Det här hade väl ingen av oss egentligen vågat hoppa på. Varken vi som har rest ner hit för Sveriges Radios ökning eller ABBA själva. När vi talade tid några minuter innan sändningen.